välkommen till modul 7. Och i modul 7 så ska det handla om att skicka data till andra system, så kallade subsystem, om man ska generalisera vad vi ska skicka data till. Och det är förstås via webben. Så ska vi dyka rakt igen här. Vad menar vi med ett subsystem? Och bara som ni vet, så inte glömmer att säga det, att detta är kapitel 2 i boken NSN Code. Och med ett subsystem, då betyder det en del av ett system där data lagras eller behandlas på något sätt. Väldigt vanligt att det är en databasserver, men det kan även vara en filserver som du ska skicka information till filsystemet. Det kan vara dokument, textfiler, XML-dokument, eller du kanske skickar parametrar till kommandoskalen, att du ska köra kommando i operativsystemet, webbservern. Också inte ovanligt. Och allt som vi kommer att prata om idag när man skickar data handlar om att det som besökaren på webbsidan gör, att de skickar någonting som tolkas av våra skript som något annat än en A eller Z eller siffra, hur det nu är. Att det tolkas som metadata, att den får speciell mening i kontextet av vår PPF-skript, som exemplen kan man visa i detta fall. Och då genom att skicka dessa specialtecken så kan du få koden att göra något helt annat och få ett helt annat betydelse. Så ska vi gå vidare här. Och vad händer när vi inte kontrollerar det som skickas till ett subsystem? Specifikt om vi inte generaliserar, vad är det som händer när någon från ett formulär på en webbsida skickar data som går okontrollerat i vår PPF-kod? Jo, den som skickar kan få kontroll över subsystemet. De kan få kontroll över databasen så att de kan göra vad som helst. Eller kontroll över textfiler, kontroll över kommandoskal och köra kommandon i operativsystemet. De kan få access till filer på webbservern som vi inte har tänkt att de ska få access till. I värsta fall så kan de ha access till konton på webbservern så de kan logga in själva och få rättigheter att förstöra på olika sätt. De kan få rättigheter och möjlighet att skriva filer, det vill säga lägga upp egna filer på webbservern, skriva över våra befintliga och så vidare. Och sen det värsta, att tillåta exekvera program. De kan få tillgång för att även köra sina egna program och göra elaka saker. Om vi tänker specifikt gå lite mer på djupet, idag så kommer vi prata mest om SQL injection. SQL injection, om ni har läst webbprogrammeringskursen så har ni stött på SQL injection. Det handlar om att subsystem i det fallet är en databas. Och då är det besökaren som skickar med speciella tecken som tolkas annorlunda av databasen. Om man inte i förhand som programmeraren tar hänsyn till de här olika tecken och hanterar dem. Och SQL injection, förutom det så kan man injicera i systemet i kommandoskal i shell eller prata med C och C++-program och skicka parametrar till dem och få dem att göra saker som vi inte hade tänkt oss, helt enkelt. SQL injection, vad är det? Det beskrevs första gången av Rainforest Puppy, en, vad vi kan kalla dem för, en hackare, 1998, som upptäckte att det gick att göra detta. Och det handlar om är manipulerade SQL-kommandon, det vill säga att man skriver med fnuttar och kolon och andra metatecken som får våra egna uppbyggda SQL-satser att göra saker som vi inte alls har tänkt oss. Så att våra originala SQL-kommandon blir något helt annat. Och här ser vi skämtet som jag själv tycker är så roligt. Så ni kan lägga sig själva, men det är så att tänk om någon hade ett namn som var SQL-kommando, så skulle man droppa tabeller och sånt annat. Nerdigt skoj. Och så kommer jag till exemplet, och i exemplet så kommer jag både visa stegvis hur man kan skydda mot vissa attacker och sen hur man måste öka hur man hanterar attacker, för man kan göra på olika sätt och komma runt vissa åtgärder. Alltså det finns inte en
en superenkel lösning som löser mesta. Du måste tänka på massa olika angreppssätt. Men grundtänken, som jag nämnde, i SQL Injection, att de lägger i metatecken. Och som vi ser, till exempel, vi kommer se koden här. Om vi lagrar en SQL-sträng där vi ska logga in, säger vi Select allt från table users där användarnamn är lika med någonting. Då ska man ju ta ett formulärdata och lägga enkelfunta runt. Och sen i vanliga fall, de skriver sitt namn, vi får en riktig SQL-sats. Så loggar man in om username finns. Jag har lämnat bort, men man skulle ha lösenord och sånt också. Ni förstår. Men en av de enklaste och vanligaste är att skicka med antingen en magic string som heter enkelfnutt och två enkelfnuttar lika med enkelfnutt. Det som händer då att om du lägger just den här textraden i den platsen där formdata skulle vara, då skulle det stå att username är lika med fnutt-fnutt eller där fnutt-fnutt är lika med fnutt-fnutt. Och den delen av satsen är alltid sant och då loggar man alltid den. Och på det sättet att få SQL-satserna att göra något som man inte har tänkt sig, är det handlar om. Vi kan titta på detta exempel 1 här. Koden är den här, det finns utlagt med. Och jag, som ni kan se här, jag har sessioner här som jag inte vet varför, men vi skriver ut ett formulär som vi ser för login, som har username och password i sig. Och så har jag två funktioner, en för check input som använder regular expressions, pregmatch i PHP. Och en annan som jag lägger på som escapar, som gör de här metatecken till vanliga tecken, om man säger så. Och sen lägger jag på egna fnuttar. Om det inte är en siffra. Och så de här två används för att motverka SQL Injection. Och så kan vi se att sen när man trycker på knappen, jag startar uppkopplingen, localhost, användarnamn, användarnamn, lösenord, kopplar mig till Tor. Ja, och så har jag ett exempel på, om vi ser här, 1, 2, 3, 4. Fyra olika SQL-satser. Och den här första är den värsta varianten, det vill säga jag bara tar direkt och bygger upp vad heter det? Mina SQL-satser utan att använda någon sorts bearbetning av postdatan. Jag bara lägger in dem rakt som det är och då kan vi testa. Om jag skriver bara bla bla så loggar jag inte in förstås. Men om jag skulle skriva bla bla och sen ja, jag skriver här uppe så jag ser att jag skriver som jag tänkt. År. Lika med. Så loggar jag in. Genom att skriva den här magiska strängen. Då får jag, som vi ser här, den SQL-satsen. Som jag nämnde. Där username är lika med. Spelar ingen roll, det finns ingen användare i tabellen som heter så. Och password är lika med fnutt-fnutt, det är det inte heller. Men då har vi or, fnutt-fnutt lika med fnutt-fnutt. Och då är vi inne. Och så kan vi även se i utskriften här, för utskriften sker i koden under för varje gång vi loggar in. Här är loopen som skriver ja, vi är inloggade eller inte. Då skriver vi lite så vi kan se vad det är som pågår. Och SQL-satsen, då kan vi se den manipulerade SQL-satsen. Som jag visade och pratade om där. Och sen om vi hade använt den här för att escapa strängarna, då skulle vi ha fått namnet så, helt OK. Men då skulle vi ha haft backslasher framför de här fötterna. Och då skulle vi inte ha fått, då skulle vi inte ha loggat in på det sättet. Och jag har gjort så enkelt så att min reguljära uttryck som kollar. Den tillåter bara i detta fall 0 till 9 ATZ och underscore tror jag. Om inte så skriver den nope. Så nej, nope, det gick inte att logga in. Så det var första SQL-satsen. Om jag ändrar och säger vi ska skydda oss mot det. Vi tar den här andra. Då.
Och nu är det så att nu lagrar vi med MD5. Då lagrar vi lösenordet krypterat med MD5. Om vi gör så. Droppar bort den, skriver bara vad som helst och vi försöker med den. Då gick det inte eftersom MD5 gör om den innehållet och då finns inget lösenord som heter så. Men som sagt, om vi tar den och ändrat i koden och så skriver vi någon namn, ta mig själv, så och sen lösenord, så är vi inne igen. Och då har vi gått, trots att vi har ändrat en gång i koden, här tror jag att vi har skyddat genom att ha MD5, så går vi vidare. Och så fortsätter man. Så. Sen kan man testa och skicka. Trots att vi kör Prepare Post Data här och går igenom den. Så kan man komma runt genom att skicka hexadecimala värden för postdatan. Så att summan av kardemummen är att man ska stoppa alla möjliga hack. Så kan man till slut gå på check inputs. Och helst skulle man även använda lagrade procedurer för att hjälpa motverka detta. Men med check inputs då ser jag exakt vad det är som får komma in och hur stor. Jag säger att det måste vara minst 4 till max 35 tecken. Och då tillåter jag bara A, stora A till Z, litet A till Z, 0 till 9 och ett understreck. Om det är rätt så tar jag den och så då bakar jag på egna metatecken. Och sen här skulle jag kunna ha även hantering av backslash och sånt. Men här är ett enkelt exempel. Att jag inte tar emot några slash eller någonting överhuvudtaget. Men man skulle kunna baka in om man skulle acceptera en slash eller så. Om det skulle behövas. Och sen när man har den här fjärde varianten. Då har man hyfsat säkert på att inget, nu klickar jag fel igen. Ingenting kommer igenom. Refresha här. OK. Och så kan jag skriva den varianten. Kommer vi inte än. Och sen kan jag skriva Magic String-varianten. Den klipper vi ut. Någonting. Det kommer inte än heller. Men om jag skriver ett riktigt så kommer jag till slut än. Will 1, 2, 3, 4, 5. Blev godkända på alla sätt. Och så kommer vi att se rätt ut här. Så här vi sätter ett litet exempel på hur man kan tro att man har löst SQL injection-problemet. Men det finns många parametrar man ska ta hänsyn till. Och den bästa lösningen blir att använda regulära uttryck, kolla exakt vilket tecken du ska tillåta, använd lagrade procedurer och så tänk på alla. Både det kan vara hexadecimalt och så vidare. Olika sätt att skicka. Vi fortsätter med SQL Injection, pratar lite mer specifikt på de punkterna som jag redan har nämnt i exemplet. Och som jag sa, skydd mot SQL Injection. En av de viktigaste som jag inte har nämnt är att den användaren som kör kopplingen mot databasen, i mitt fall var det Will, men den användaren ni ska använda i era webbalster, att den har begränsade rättigheter, det vill säga bara de rättigheter som behövs, bara att läsa och så. Inte root-rättigheter, att kunna droppa tabeller, droppa databasen och så vidare. Och inte läsa systemfiler eller databas schemafiler och så. Använd lagrade procedurer. Nästan alla databashanterare stödjer lagrade procedurer. Och sen utnyttja och använd de inbyggda funktioner eller skriva egna för att hantera giltiga tecken. Det finns NoSQL Extreme Screen, HTML Entities och så vidare, PHP, Preg-Match och så vidare. Men alla språk stödjer något av dessa. För att enkoda tecken till HTML och tillbaka och escapa metatecken. Och sen köra regulära uttryck och så vidare. Om vi pratar specifikt, nu fortsätter jag. Om vi går igenom
enkelsnutten. Man kan tycka att aha, det är bara att stoppa den, så är det fint. Och i sammanhanget av SQL-satser så har den en speciell betydelse. Det är ett metatecken. Men när man kommer till en databas eller så, så är det bara ett vanligt tecken. En fnutt helt enkelt. De är inte farliga, det är bara när det är i SQL-sammanhanget. Är det inte bara den som är problemet? Exempel som man tar på boken som är väldigt intressant. Betalningssystem för Computer World i Danmark 2002. Så kunde man i slutet av en query string skriva kolon och sen till exempel shutdown. Så skickades det kommandot och så stängdes av databasen. Eller databashanteraren stängdes ner. Och här är ett exempel där man kunde enkelt sköta detta genom att användaren som körde det skriptet inte hade rättigheten att köra shutdown-kommandot. Men ja, det gjorde inte. Så den säger man att det är inte bara fnutten som är boven i dramat här. Man kan göra mycket annat som ibland är värre än att omarbeta en SQL-sats med några fnuttar. En annan sak som kan göras utan att ha fnuttar är att hämta information ur databasen. Om vi tänker oss ett exempel, här vi ser att ett skript innehåller ett get-variabel som vi kallar category, lagrar i en variabel som heter cat. Och så ett vanligt sätt att bygga ut den som man inte ska göra, som vi har i query-strängen där. Select någonting från en tabell som heter news, där category är lika med cat. Och sen, om vi inte kollar, kontrollerar innehållet, så kan de lägga en SQL-sats där i. Och då blir det där category lika med 1 och sen union select that username password from user. Och så ser ni sammanfattningen av vad SQL-frågan blir när den är bearbetad så. Hur kan databasen få information om hur kan attackerare menar jag få information om databasen? Namn på tabeller, namn på kolumner och så vidare. Ja, de kan komma åt källkoden. Det är klart, då är man hemma. De kan bara testa. Man vet i de vanligaste fall. Man har tabeller som heter order. Och oftast är det engelska. Order, customer, users, table users och så vidare. Och det är bara att testa sig fram. Select out from users, table users, olika varianter. Så kan du få fram användarnamn. Och i värsta fall så kan du få en lösenord lagrat i klartext om jag ska få, inte MD5 eller någonting. Eller om man är elak så kan man istället för att ta och hämta data så kan man även ta bort direkt som det står här, delete saker och ting. Man kan köra blind SQL injection, det är bara att prova att köra i blindo. Och sen den som man lätt som programmerare kan sköta är att när ni har surfat runt så har ni säkert sett när det blir fel på inlagning på en sida eller hämtar någonting från ett forum så ser det ett databasfel. Det står någonting MySQL server eller MySQL eller Oracle och så bla bla bla. Och då kan det oftast stå med tabellnamn och kolumnnamn och så vidare. Som vi har i nästa slide här exemplet. Och detta ska man aldrig göra. Du kan logga dem på servern så kan du titta på dem i lugn och ro sen när det blir fel. Men då är det bara att skriva ut när det blir fel i era try-catch-satser och ska prata med databasen. När det blir något fel så skriver ni bara ut något blev fel, vi jobbar på problemet. Eller så. Aldrig någonting som kommer direkt från databasen. Och här ser vi ett exempel där en Microsoft SQL server skickade ut följande fel och då ser man direkt. Man får namn på tabeller, namn på kolumner och så vidare. Och lite ID-namn och så. Så det, och då gör det mycket enklare för en hackare att SQL injicerar. För då behöver man inte gissa på något sätt. Eller köra blint, om man säger så. Sammanfattningsvis, om vi börjar sammanfatta. Vad är problemet med SQL injection? Jo, vi skickar data som vi tror är OK-data. Det är det om vi inte granskar den. Om vi bara tar emot den i våra post- och get-variabler.
Men den datan innehåller metatecken och de här metatecken gör vår rendata till elak data om man säger så. Och det vi måste göra som vi såg i exemplet som jag sa, jag visade sätt att undvika detta. Vi måste på något sätt oskadliggöra de här metatecken. Och hur gör man det med fnuttar? Som vi såg i mitt första exemplet, första funktionen, vi går tillbaka hit. Fnuttar, den vanligaste gamla, ja, vi har strip slashes, add slashes, lägger jag på. Att jag kan bearbeta de här fnuttar. Ja, det är inbyggt funktioner i PHP som gör detta jätteenkelt och smidigt. Och sen icke-numeriska värden, att de markerar talet slut. Så vi har strängar och SQL integers att arbeta med. Och SQL string, det har exemplet som tas upp i boken. Om vi har någon, på engelska är det hyfsat vanligt att du har någon som har en fnutt i sitt namn. O'Connor till exempel. O'Reilly och så vidare. Det finns många. Då måste vi tillåta det så man kan lagra sitt namn på riktigt. Och allt man behöver göra då är att escapa den fnutten. Och det beror på databasen, men antingen är det en backslash eller en fnutt till som vi ser i de här två exemplen. Och då är problemet löst åt oss. Integers då, om vi vet att vi vill ha ett heltal. Vad gör vi om de skickar 1, 2, 3, A, B, C? Det går inte att beräkna på den. Och sen man kan inte escapa dessa tecken. Men då vet man om ett fält ska ha enbart siffror. Då finns det inbyggt i olika språk. Samma sak, om jag går tillbaka hit så kan jag kolla där. Till exempel PP is numeric. Jag kan kolla om värdet är numeric. Då kan jag antingen slänga den direkt och bara säga att nej, det är inte bara siffror. Eller så kan jag kolla tecken för tecken. Kolla tecken för tecken och ta bort ABC och bara köra 1, 2, 3. Det beror på hur man vill behandla den. Slopa dem, slänga dem helt eller behandla. Att hitta alla kan vara svårt. Då är det därför att oftast lösningen är som jag skrev här. Det är svårt att skydda sig mot alla eventuella. Man kanske inte har tänkt ut en viss. Men då är det bättre som man gör här. Man bestämmer sig för vilka ska vara med istället. Och då räknar man ut vilken vi kanske skulle även ta emot en enkel fnutt snabel-a-tecknet, ja, vad det nu kan vara. I det kontexten i informationen som ska till databasen var det rimligt att godta det. Och sen om man glömmer metatecken, lite mer exempel. Har vi en med ASP-VB-script som pratar med PostregSQL. Du lagrar med request form i en variabel som heter username. Och så username, vi bygger upp en SQL-sats. Så ersätter vi username, vi ersätter enkelfnuttar med dubbla. Och så lägger vi enkelfnuttar runt det hela. Och så får vi till slut en query som står select at from allt, men ja, från username, from user, where username är lika med. Och sen den här variabeln som vi har byggt upp. Och med hjälp av replace så har vi bytt ut. Men tänk om attacken matar in username backslash fnutt semicolon delete from user och sen dash dash som då blir det kommentarer efter. Frågor till data vad som blir sen som ni ser där. Select out from user where username och så blir det backslash fnutt och sen fnutt och delete from user slash. Backslash tar bort enkelfnutten. Och det är det som man får komma att metatecken är, och det här exemplet vill bevisa, att metatecken är
specifikt en viss produkt. Och då ser det till att man måste se i vilket sammanhang man jobbar. Så hur man ska bygga upp sin lösning för att hantera att elaka tecken kommer fram. Det var SQL Injection. Vi sammanfattar det snabbt. Så det handlar om att alltid kolla datan som ska komma in till subsystemet som är databas. Flyttar och så vidare, slashar och vad det nu kan vara. Ha koll på vilket sammanhang man jobbar och kontrollera noggrant vad som ska med en. Ersätt eller slopa när det blir fel. Förutom det så har vi annat sätt att prata med subsystem. Att injicera, det vill säga stoppa in otrevlig kod. Ja, då är det Shell Command Injection som heter. Och då har vi ett exempel från 1997. En attacker modifierar ett formulär som vi ser här. Form action, bla bla bla, add CGI. Har en CGI-skript, det är det ett webbgränssnitt för att ge parametrar till ett C-program eller C++-program. Eller vad, någon sorts kompilerat program. Och så ser vi i han ändrade formulärets värde istället för att ha value någonting. Att den, själva värdet som fanns som skrevs i fältet så skrev han value lika med kolon, semikolon menar jag, och sen remrf och sen framåt slash. Och det den gör är rm-rf är delete allting rekursivt och börja från roten, det vill säga root längst upp i trädstrukturen i filsystemet på en Unix-maskin. Det är root, en stor framåt slash. Så det är egentligen delete allt på datorn, på hårddisken. Den tog bort 14 GB från en populär ISP. Eftersom semikolon är mättetecken, det är ett avbryta och så att skiljetecken för att köra olika kommandon. Så när shell-prompten såg semikolon så avslutade det kommandot allt kod som fanns innan och så körde den RMRF allt. Helt hemskt. En så kallad nullbyte-injektion i C. Hur kan man göra det? Jo, det man stoppar in här i tredje punkten. %00 och så systemet letar efter en annan sida som heter pages och sen punkt, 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 punkt. Man letar sig upp i trädstrukturen. Och så i en Unix-system i etc. passwords där lagras alla username, användarnamn och lösenord för de som har kontot på den servern. Och eftersom OS behandlar null som att det är slut på strängen, det som händer och det får man en länk till är den filen som heter etc. password, det vill säga då är det den filen man får tillgång till som har ett lösenord så på webbservern. Också återigen hemskt och livsfarligt. Ett exempel på den skulle vara om vi hade ett bildgalleri i PHP på en Apache-server. Väldigt vanligt att folk kan ladda upp sina bilder. Om vi inte har bra säkerhetstänk så skulle kunna man ladda upp en fil, det vill säga en PHP-fil som skulle surfas till att köra sen. Men då kan man tycka att ja, vi stoppar detta genom att vi har tillåter bara JPEG och PNG-filer laddas upp. Och detta kan man göra så här. Vi kollar filnamnet, lite PHP-kod. För om de hade haft i namnet på filen, om den hade hetat bilden som de la upp, crack.php och så hade de nullbyte, backslash 0 och sen .jpg.png. Så vi måste kolla och då kan vi kolla att om de har en backslash i namnet, då säger vi nej, eller slash menar jag, någon har skickat en slash, det tillåter vi inte. Och sen kollar vi att de fyra sista tecken måste vara .jpg och ingen slash eller noll eller någonting för att få den här biten. Och när alla de här kraven uppfylls, då skapar vi filnamnet och sökvägen och accepterar att öppna den och så vidare.
Hur kan man hacka den? Jo, det ser bra ut. Men tänk om man laddar upp en fil som ser ut så här. De har crack.php, %0, mellanslag 0.jpg. Webbservern ersätter %0 med ett nulltecken. Och när den gör så ser vi att i slutändan så försöker du ladda upp crack.php backslash 0.jpg. Och backslash 0 betyder att det är slut på strängen. Och det som i slutändan blir, trots att vi har redo och allt sånt, att vi laddar upp en fil som heter crack.php. Och då är det slut, för då kan den som laddar upp den bilden, om vi säger bilden i citationstecken, det var aldrig någon bild, det var bara en bildliknande namn. Men det som jag laddade upp istället för en bild var en PHP-fil som har förmodligen jätteelak kod. Och när de har den så kan de köra ja, det de har tänkt att göra. Återigen, skrämmande och hemskt hur enkelt det kan vara med rätt kunskap. Sammanfattningsvis, vi har sett SQL injection och sen shell command injection och pratat om det och att manipulera med null string-exemplet där. Och sammanfattning ska man säga att man måste vara fruktansvärt noggrann så fort man skickar och tar emot data i något sammanhang till ett annat system så måste man leta upp vilka tecken eller har kunskap om vilka tecken är metatecken är speciella och se till att man hanterar dem på rätt sätt. Antingen kastar man dem eller escapar man dem, det vill säga du gör om dem från att vara metatecken i det sammanhanget till att vara vanliga tecken. Så det är över två. Två val där. Kolla allting, ja det är inget val. Kolla alla endata, vad det är för tecken. Och sen utifrån sammanhanget veta vilka är metatecken och inte. Och sen veta när man hittar elaka tecken i fel sammanhang eller tecken som har en speciell betydelse. Då slänger man dem egentligen och kastar och säger nej, så får du inte skicka. Eller så oskadliggör vi de tecken. Och det är det. Vi separerar gärna data från kontrollinfo. Och en sista raden med råd där är att försöka göra försöka förstå din parser, det vill säga PHP i detta fall som går igenom data så mycket som möjligt, hur den gör och hur den arbetar med vissa tecken. Även om det ibland kan vara väldigt svårt. På samma sätt om du skulle skicka ditt program tar emot och skicka kommando till shell-prompten i ett Unix-miljö, en bash-skal eller någonting. Då får man ta reda på exakt hur det hanterar varje tecken. Hur gör det med semikolon och backslash och framåtslash och så vidare. Och samma sak med PHP. Man får sätta sig in i hur hanterar PHP när den stöter på ett och-tecken, en brädgård, parentes och så vidare. Det kanske tolkar parentes bara som parentes. Då är det inget problem. Då är det bara att kolla om den tolkar den så. Men så fort den tolkar saker och ting på olika sätt så får man sätta sig in i det och lära sig mer om det.